Jumbo är en stor grekisk välkänd kedja i Grekland som säljer leksaker, babyartiklar, inredning, kläder och precis allt annat. Första butiken öppnades 86 och butiken påminner om Dollar Store med mycket större utbud. Vi älskar att handla här. Vi hittade Spider-Man tofflor som du letat efter här. Jonas, det finns inte vilken Spider-Man som helst. Oh my god, vad kul. De vill du ha. Ska du byta på en gång eller? Vänta, vi ska ha, du har nu 23, du ska ha 24. Ska vi, åh oh, gud, jag hoppas det finns 24, annars blir det kaos. Spider-Man tofflor! Ja! Och här finns det jättefina strandhattar. Väldigt billigt. Wow, och stora. Åh, den vill jag ha. Och här har vi nu inredning och tallrikar. Men gud, så fin! 1,29. Åh, den här var jättefin. Eller hur, Nicole? Och så finns det kalasartiklar. Nej, ta ner den. Den, det är lite läskigt. Gör oss. Inte röra porslin. Två hattar. Du får välja vilken som är finast. Den. Eller den. Är den fin? Vilken gillade du? Och här finns det böcker. Och allt kostar runt så här 10 spänn. Det gillar vi. Eller hur, Nicole? De här böckerna har vi i Sverige. Jättemycket böcker på grekiska. Och här har vi Team Bride. Och de säljer även tofflor och allt inom liksom baby shower, bride och otroligt, otroligt billigt. Wow! Nicole, en sån borde du ha! Nej men det här är toalett. Och här är welcome, till exempel till ditt rum. Här är happy birthday. Alltså det här ska vi absolut köpa. För det här kan man ha på kalas och det ser jättefancy ut. Så absolut. Den blir bra. Men gud, här har vi ännu mer saker. Nu vet jag inte hur många jag ska köpa. Ska vi köpa en till skylt? Här är en sån. Men let's party eller happy hour. Happy hour var lite roligt. Vi kanske kan göra en vlogg med det sen. Den tar vi också. Ja, det är inte så dyrt. Och här har vi en liten så här tavla med glitter man kan lägga ett foto i. För typ så här, ja, 20 spänn. Den var jättefin, eller hur? Vill du ha en sån till ditt rum? Ja. Nej, det här var inte snyggt, Nicole. Ja, det ska man inte ha, låtsasblommor. För att komma till leksaksavdelningen så får man gå väldigt lång promenad. Och det är alltså fullproppat med hemartiklar. Vilket är faktiskt ganska bra för allt kostar väldigt lite pengar. Och ljus och liksom allt. Här ser vi också, det finns ju för trädgården. Det finns sån här. Otroligt mycket grejer och stenar också. Och det är inte så att vi filmar samma saker varje år utan det kommer nya grejer hela tiden. Och någon gång har jag varit här i Grekland på jul och då har de, alltså wow, de har liksom julgrejer alla America och allt är extremt billigt. Och här har vi så mycket matlådor i alla möjliga förpackningar och det finns glas och plast. Och mycket billigare än i Sverige. Så kanske matlådor är något vi ska köpa, Nicole. Åh! Det här är också typ, ja, en matlåda. Som ser ut som en vattenmelon. Gör gott! Och ännu mer matlådor, herregud. Åh, de här var jättesöta. Gud vad roliga och söta. Är det här ett riktigt äpple? Eller är det fake? Är det ett riktigt svamp? Eller är det fake? Jo! Nej, ska mamma tugga på äpplet? Kolla nu, kolla nu! Nej, fake! Det går inte! Jag ska smaka på den om den är fake! Men de här var jättefina och kolla päronet! Det såg faktiskt riktigt ut. Men den här, vem köper dem för att dekorera köket med dem? Jorgos, kom, jag ska prova. Är det skönt? Är det skönt? Nu är vi på favoritavdelningen.
De här har jag verkligen, verkligen längtat efter att köpa till Nicole. För allt det här är väldigt dyrt i Sverige. Så lite såna, kanske kattöron. Ja, det där är inte för dig kompis. Lite kattöron. Hittar du kattöron, Nicole? Vill du se hur det ser ut med en annan hårfärg? Jättekul. Vem har på sig de här? Men ska vi kolla? Var är kattöron? Kattöron? Ja! Nej, vad söta, vad roliga! Dina kattöron gick ju sönder. Så kvaliteten är inte den bästa. Men det är billigt. Hittar du något fint? Jorgos! Jorgos! Åh, vad har du hittat? De här är jätteroliga. Och ponnisar. Olika så färger. Åh, men gud. Gud vad fina de här också var. Men jag hittade inga kattöron i år. Så, ja, Nicole, vad synd. Vi kan köra på de här, Nicole. Och så får du så här två tofsar. Och så blir det lite så här mimi look. Det blir lite cute. Men ja, vi kollar vidare. Här har vi saker som man ställer smyckena i. Lite lådor och roliga saker och såna händer. Och så roliga sminkpennor. Borstar. Sminkborstar heter det förresten. Men gud vad bra. Nej men gud. Nu har jag ju tappat barnen också, men det här var ju väldigt, väldigt bra. Söta flickväskor och ryggsäckar. Nicole och Jorgos behöver definitivt trosor och kalsonger. Och här ligger det på typ, vad kan det vara, 7 spänn. Det är ju jättebilligt, Nicole. Du får välja vilken färg du vill ha. Och Jorgos tror jag vill ha Spiderman-kallingar. Jorgo! Kolla Spider-Man kalsonger. Ja. Och här har de Spider-Man för lite yngre åldrar tydligen. Mm. Men alltså nu förstår jag inte vad det här tycks vara. Nu har vi kommit fram till leksakerna. Ska vi köpa en spindel och skrämma pappa med? Ja! Det här, Nicole! Den är efter dig! Jag går, spindeln äter upp dig! Jag skojar! Gillar ni den här bättre? Ja! Det är bara leksaker, Jorgos! Du ska inte vara rädd. Boink, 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 boink! Oj, vad fina saker! Finns det mer? Plaststolar. Oh my god, här finns Monster High. Dockorna. Oh my god. Nicole har dem i och för sig. Typ. Oj, den var lite speciell. Nicole, det här är Monster High dockor. Ser du? Och hunden! Nej, vad kul! Den har kanske rör på sig. Vi måste trycka på den. Nej, den rör inte på sig. Vad tråkigt. Åh, den där var jätterolig. Få se, Jorgos. Ska du köra den? Men vad satt jag på den? Fick du köpa den? Oj, oj, oj. Oj, kolla! Som att vara på Ica. Fick du den? Mer saker! Ja. Nicole, det där kostar 20 euro. Jag vill ha det, jag älskar det. Men det finns andra leksaker. Lite billigare. Lite billigare. Och lite större. Som? Visa. Mest valuta för pengar. Men alltså, hon vill inte ha den här. 13 euro. Jaha. Måste du ha Gabby? Det var ju lite... Ja, vilken tur, Jorgos, att du hittade en leksak för typ så här 50 spänn. Så, men nu går vi hit. Kom. Vi kanske hittar fler Spiderman-grejer. Ja!
Jorgos. Jorgos, här är alla Spider-Man-leksaker. Kom. Oj, oj, oj. Det här kanske man inte ska visa för dig, men... Oh my god. Oh my god, Jorgos. Jag vet inte. Och ser din min. Är du jätteglad? Tillsammans. Vadå tillsammans? Nej, du får inte köpa allt. Du får välja. Vilken Spider-Man vill du ha? Vill du ha Spidey? Eller Spider-Man? Jorgos, jag har en idé. Vi tar mormors jättefattiga bil och så ställer vi den här på. Så att det ser ut som en sån här polisbil. Vad tycker du om det? Alltså på riktigt, jag tror inte 1000 kronor räcker. Även fast allt är lite billigare så tror jag inte 1000 kronor räcker. Så jag vet inte hur vi ska göra nu, hur jag ska säga till dem att lämna lite grejer. Nicole har hittat alltså jättemycket som hon vill ha. Och bara lagt i vagnen. Jag ska köpa att den kostar typ. Nej men alltså, den är lite för dyr, Nicole. Oj, det där är ännu dyrare än Nicole. Fast jag älskar det, jag vill ha det. Alltså, pappa oss blir lite svett. Det blir en dyr afton då. Jag vill ha det. Oj, oj, oj. Så, nu har det gått kanske 30 minuter. Nicole visste inte vad hon ville ha. Hon bara liksom pekade på massa saker. De säger att de stänger butiken om 10 minuter. Och nu har vi handlat på oss väldigt onödiga grejer. Så vi måste snabbt till kassan. Här har vi hantlar. Jag som ville visa er runt hela butiken, men jag vet inte om jag hinner nu. Och nu har vi kommit till massa sparkcyklar, vattengrejer, leksaker, bubblor och lite så här, ja, anti-moskitos-grejer, solskydd. Och så har vi Prime och oh my god, det tar aldrig slut. Alltså, jag vet inte riktigt. Nicole, du ska ha den. Plus lite till grejer. Och Jorgos förhandlar med sin morfar. Är det skönt med massage? Och nu har vi hamnat bland presentförpackningar igen. Så det är otroligt mycket sånt. Och liksom små väskor. Om man ska på kalas. Som ni ser där borta. Och lite goda grejer också. Men var är Jorgos, Nicole? Nu måste vi leta efter Jorgos. Han är fast där vid Spiderman. Vad har du hittat? Undrar om de är så praktiska. Det är när det är jättevarmt ute. Men här hittar man ännu mer saker. De här ska lysa. Och det vill vi ha. Vad är det? Nej, lite onödigt. Kolla vad jag hittade. En jättelång gaffel. Som man kan smaka av pappas mat kanske. Ska vi betala den nu? Går vi till kassan. Och jätteroliga klubbor. Och nu har de släckt för de ska stänga. Nej, säg inte att han ska göra repris från förra året. Jorgos, det där är bara visningsexemplar. Du får inte ens gå in där. Kom ut, det här är inte kul. Nej, nej Jorgos. Nej betyder nej, nej. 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 Nej, han kommer göra det. Nej. Nej, nej, nej. Oh my god. Nej.